Du är innerligt välkommen till avsnitt nummer 578 av Strukturpodden Klart. Det är jag som är David Stjernholm och idag vill jag tala med dig om hur du kan organisera agendan så att du får ut det du vill av mötena. Men först, glädjande nog så slopades alla pandemirestriktioner i onsdags, vilket nu gör det mer möjligt än på länge att träffas fysiskt för att lära sig något nytt. Vill du och dina kollegor ta ett krafttag med strukturen och göra detta till en nystart, boka en föreläsning eller strukturkurs med mig för våren. Hör av dig så reserverar vi ett datum, för de går åt som smör i vintersolsken just nu. Så mejla mig på david så talar vi om saken. Det gäller att få rätt saker gjort på mötena. Ingen är särskilt förtjust i möten som är långdragna, där deltagarna pratar i mun på varandra och där man inte kommer fram till något konkret. Därför tar vi till knep för att göra mötena så effektiva och verkningsfulla som möjligt. En möteskomponent som det går att experimentera med är agendan och närmare bestämt i vilken ordning mötespunkterna är arrangerade på den. I studien med rubriken “An experimental investigation of the interpersonal ramifications of lateness to workplace meetings” föreslår Emros och Allen vid University of Nebraska, Omaha, att mötets viktigaste punkter med fördel läggs i mitten av agendan, så att mötesledaren kan börja mötet i tid med några mindre viktiga punkter, även om någon avgörande deltagare blivit sen och ännu inte anlänt. En av mina klienter i Uppsala hade å andra sidan mycket goda erfarenheter av att lägga de viktigaste punkterna först, beslutspunkterna i hans fall, och diskussionspunkterna sist. Varför rekommenderar de så motstridiga knep? Jo, för att de hade olika problem att lösa. Emros och Allens bekymmer var att deltagarna i mötesforumet ofta kom för sent på grund av opåverkbara faktorer och att de andra deltagarna fick sitta och rulla tummarna innan de mötet kunde sätta igång. Min uppsalaitiska klients problem var istället att diskussionspunkterna lätt svällde ut i tid så mycket att de för ofta fick skjuta de återstående beslutspunkterna de inte hann med under mötet till nästa möte, igen och igen. Jag kan också föreställa mig en situation där det bästa är att lägga de viktigaste punkterna sist och mötesdeltagarna har en tendens att droppa av innan mötet är slut, när de punkter som de tyckte var intressantast avklarats. Som vanligt behöver boten anpassas efter soten. Idén jag vill skicka med dig är att placeringen av mötets viktigaste punkter är ett verktyg du kan använda för att göra dina möten till de bästa som du upplevt. Gör så här. Känner du igen dig i att dina möten inte alltid är så effektiva som du skulle önska? Fundera då på om en flytt av mötets viktigaste punkter skulle göra dem bättre. Lägg punkterna först, sist, i mitten eller kanske rentav lite här och där så att det hettar till med jämna mellanrum och deltagarna inte hinner få tråkigt. Testa ditt trick på nästa möte och justera efter behov. För om du hittar det för era behov bästa stället i agendan för mötets viktigaste punkter så kommer mötena att bli mer effektiva än tidigare. Mötena åstadkommer mer vad de ska och ni använder er dyrbara tid bättre. Var i agendan placerar du helst de viktigaste punkterna och varför det? Berätta för mig i ett mejl till davidastiernholm.com. Jag är idelöra. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.